heter Kim Norgren och kör en Volvo 142. Jag heter Tobias Norgren och kör en Opel Kadett. Volvo B230 med turbo. Hur mycket plockar ni ut? 811 hästar på naven. Jag kommer ihåg att när du berättade om det förra gången att jag blev lika förbluffad. Ja. Men jag såg den nu, alltså den går ju jättebra. Jag föreställde mig liksom en B23 som är lite hotad skulle ha svårt med så mycket. Men hur har ni fått den att hålla med den sortens kraft? Det är ju betongat block och smidda grejer. Och så det är väl och sen så är det en 142 då? Vad sitter ja. Den för någonting då? Det är också B230, fast en 16 ventils motor då, med turbo. Samma betongfilt? Ja, precis. Jag har byggt den ungefär som den motorn är byggd, förutom toppen då. Det är väl det som skiljer. Vad är historien i er familj? Vem var det som började med det? Det var väl jag som började egentligen med lite street drag racing och körde någon BMW Turbo som han och jag byggde. Åkte lite med den och tröttnade på drivlinan, höll ju inte, så att vi tröttnade lite på det. Och så bytte jag till mig chassit i den där då, om man säger mot bilen. Och så började vi bygga på de där istället. Så har vi byggt om, ja, byggt och byggt om, byggt och byggt om. Ja. Utveckla liksom. Och sen en dag så hade jag ledsnat på bilen och då passade det bra att Tobias tog över och fortsatte utveckla den. Och då, var det då du köpte 142? Ja, då köpte jag det här chassit då. Så började vi bygga på det också då, motor och... Jag måste säga, alltså, de är jättesnygga. Och tack, de tack. Går jättebra. Alltså det bygget är snyggt också. Vad pysslar ni med till vardags? Jag jobbar på Volvo. Volvofabriken i Köping. Vad tänker ni? Vad är målet idag då? Eller den här säsongen? Vad är tidsmässigt eller placeringsmässigt? Har ni tankar? Ja, så bra som möjligt såklart, men jag vill gärna åka en 8. Jag körde 9.05 förra året som bäst, så att jag hoppas på en 8. Det är årets mål. Om man säger.